Hur tycker du det förebyggande arbetet funkar inom biståndet idag? Jag tycker att vi har ganska bra skrivningar när det gäller den biståndspolitiska plattformen som är det som styr hela biståndsarbetet i Sverige idag. Det här är ju en av grundförutsättningarna, en av inriktningarna för biståndet att vara just förebyggande. Samtidigt så i praktiken så är det en ganska stor utmaning. Vi har väldigt många humanitära katastrofer, det är mycket krishantering och det är många frågor som behöver lösas direkt. Hur kan vi jobba bättre med förebyggande i biståndet, ser du? Jag tror att man behöver hålla i den här principen och att det är väldigt viktigt att alla vet att det är så här som biståndet styrs och att det är den här riktningen som vi behöver ha. Jag tror att det är viktigt med långsiktigheten och uthålligheten i att arbeta så här. Det kanske inte är så glammigt, det kanske är lite tråkigt och lite långsiktigt, men det är så otroligt viktigt. Och jag tror att det är ett bra synsätt som jag ändå tror att vi politiskt har en ganska stor samsyn omkring.